På Lindholm gick snacket efter första halvleken i omklädningsrummet. Vi visste ju att de skulle bli tröttare och tröttare och att vi hade investerat i första halvlek, men vi var naturligtvis inte nöjda med hur vi agerade, framförallt inte anfallsmässigt. Vi var alldeles för stillastående och kom inte runt på kanterna som vi pratade om, och fick inte de här omställningslägena heller. Lägena fick vi, men vi ställde inte om snabbt, och vi pratade lite om sådana saker att vi måste vara lite skarpare, lite snabbare i de här lägena. Och dubbelbyten sen i andra halvlek, och den som blommade ut då var Stefan Batan. Ja, men det är kul att han trampar till lite där och börjar utmana sin motståndare. Det är en stor spelare med stor potential och som vi inte riktigt har sett ännu i den här säsongen. Men han, förhoppningsvis så växer han in i det här och kan fortsätta därifrån han slutar nu. När ni tänkte, har ni planerat liksom att ni skulle investera i första halvleken och trötta ut Sundsvall? Det blir ju lätt så liksom, när vi är ett lag som håller bollen och de är ett lag som spelar väldigt lågt försvarsspel och så vidare. Ytorna kommer kanske inte i första halvlek, utan man måste flytta boll och man måste få dem att löpa utan boll. Och så småningom så tar de inte den löpningen, orkar kanske inte ta den löpningen, och då öppnar sig ytorna. Så att, mot lag som spelar lågt försvarsspel så handlar det mycket om att investera i första halvlek. Målchanserna borde kanske resultera till andra också, med lite flyt. Ja, vi hade väl tillräckligt många och tillräckligt bra för att göra mål den här matchen, så känns det. Vilka detaljer är du mest nöjd med i matchen? Ja, det är att vi skapar 15 avslut. Sen är jag väl lite mindre nöjd med hur vi förvaltar de här avsluten.